Jag låg här och klurade på videoidéer och kom på den sjukaste idén någonsin. Jag tänker att jag och Viktor ska singla slant och låta myntet bestämma våra liv. Och för att göra det mer extremt så jag kollar upp två stycken flyg här. Ett går till Barcelona om ungefär 3 timmar och ett går till Paris om cirka 1,5 timme. Om det blir krona, åker vi till Paris. Om det blir klave, åker vi till Barcelona. Viktor. Krona eller klave? Va? Krona, säg bara krona eller klave. Krona! Viktor. We're going to Paris. Nej. Jo. Vi hade ju ingen videoidé för veckan, så jag tänkte vi ska singla slant och låta den här slanten bestämma vårt liv. Alltså jag hinner, alltså nu är jag helt ärlig. Var du inte hinner? Jag tänkte om en vecka vart jag måste koncentrera mig på skolan. Ja, vad är viktigast? Tror du kommer komma ihåg den här tentan? Nej, den här Parisresan kommer du komma ihåg. Packa väskorna så drar vi. Nu kör vi. Skynda, vi har bråttom nu. Dina idéer blir ju bara färre och färre. Taxin kommer om 10 minuter, du. Just det, vem ska betala? Krona eller klave? Alltså driver du inte? Krona eller klave, säg bara, vem ska betala? Ja fan, den där med ett mynt också. Det där. Ska du vara med det här myntet nu? Nej, men det där är ju skitdåligt. Det där är ju ruttet, det är ju mögligt. Är det här krona och det här klave? Oj fan, det är ju... Okej, okej, blir det krona eller du? Blir det krona eller du? Nej, det är klave. Det blir du. Ja, det gick bra med ditt eget mynt. Jag tror resan ännu bättre. Alltså är du helt sjuk i huvudet? Jag har fan föreläsning och tenta snart. Ja, men nu ska vi på ett äventyr, Viktor. Nu kör vi mot Arlanda. Ja, jag stressar sönder nu så. Ja, vi körde krona eller klave nu så vart att vi skulle åka utomlands till Frankrike. Frankrike? Ja, jag har typ aldrig varit där. Så, vill du singla den här? Blir det krona utav jag allpackning? Blir det klave utav Viktor allpackning? Åh. Vad blev det? Aj, ja, fan, då var det jag. Ja, men det är bra singlat då. Tack snälla för hjälpen. Då får jag ta mig. Ha bra. Hittar du något hotell eller? Nu är det ju stresslösa med jävla hotell också. Precis, vi. Gaten har inget hotell eller någonting. Alltså, det här är ju världens mest spontana grej. Alltså, krona eller klave. Vilken grej. Oscar. Alltså, jag är tokstressad. Vad är det för jävla dumma idé? Alltså, det här är nog på riktigt det sjukaste vi någonsin har gjort. Då ljuger jag inte. Ja. Blir det Paris då? Oui, oui. Attends, je l'aime très cher. Bonjour, je m'appelle Victor. Kan du ta din väska snart, eller? Nej. Nej. Alltså, fy fan, vad sjukt det är. Alltså, klarar inte jag tenta nu, alltså då... När har du tenta? Ja, om en vecka, men jag är färdigläst. En vecka? Då har du ju gått någonting att plugga. Jag fan gnäller om. Me and my brother are playing heads and tails and we're trying to decide who is going to pay for the taxi. And I have heads and if you get tails, would you mind flip this coin to see what he lands on? Which one? I have the 5 and he has that one. Oh, yeah. Okay. Oh, it is? Aww. Hi. It's me. Okay. Yeah, it's okay. Thank you. Jag får betala taxin. Ja, precis. Hon bestämde. Sådär, på plats i Paris! Ta en bild med mig när jag håller dig i kontoret. Oj, det ser ut som att du håller i det på riktigt. Ja, sjukt. Lite mer till vänster. Där. Nu ser det ut som du håller i det. Men saken är att vi är ingenstans att sova för natten, vilket känns inte bra. Så jag tänker att vi ska köra krona eller klave. Blir det krona får vi sova på ett dyrt, lyxigt, fint hotell. Blir det klave får vi sova på ett mindre, fint, olyxigt hotell. Och Viktor, allt hänger på dig nu. Det är upp till dig. Vart vi får sova innan. Vem betalar? Vem betalar? Vadå, ska vi avgöra vem som betalar också? Vem betalar? Krona, du, ja, du nej, det här blir jag. Vad sa du? Krona, du, klarar jag. Det var ju du som kom på det där. Vi hade inte sagt något om vem skulle betala, men det var ju synd för dig, Victor. Nu tar vi resväskorna och bokar ett hotell. Ja, nu drar vi. Fan, lyxhotell alltså. Kan man gå i Eiffeltornet? Ja, nu gav du mig en idé precis, Victor. Det är du som får betala. Hotel Paris. Nej, vänta. Lägg till dyrt också efter mellanrum dyrt. Dyrt. Vänta. Lördag till söndag, 2 vuxna, 1 rum Paris. Nu håller... Lykt. Rummen får bokas. Vilket pröjsa, men jag hittade en bra deal så det var lite nedsatt, men det var ett... Ja, men det var fortfarande nice. Mot Villa Royal. Tack. Sådär! Nu kanske ni undrar hur jag har råd att göra den här videon. Och det undrar nog Viktor också, vad är det som händer just nu? Jo, det är nämligen så att jag och Viktor, utan att han vet om det, har ett samarbete med... Anything. Lyssna bara på det här. För jag... undrar
i princip varje dag vart alla mina pengar tar vägen. Man blippar sitt kort här och där, man swishar folk hit och dit och man kanske beställer någonting från nätet och så är det bara kaputt på bankkontot. Tråkigt och sånt i livet. Men inte längre med Anyfin. Anyfin har en massa bra funktioner i sin app som hjälper dig få en bättre kontroll och översikt över din ekonomi. De har bland annat en ny funktion som heter Widgets. Gordon. Vad är Widgets? Ta det bara lugnt. Det ska jag berätta för dig nu. Med Widgets kan du se hur mycket du har spenderat idag, hur mycket du har spenderat den här veckan och hur mycket du kan spendera per dag fram till nästa lön. Vilket är perfekt så här i slutet av månaden när ens budget kanske är lite tajtare. Och du kan också få små spartips varje dag, vilket är superbra för att komma igång med sin ekonomi och bli peppad och spara till den här bilen, till den här lägenheten eller den här resan du drömt om. Och nu ska vi se hur widgets fungerar. Alltså det är superenkelt. Du kopplar bara ditt konto och sen ställer du in de widgets du vill ha. Och som exemplet visar kan du här i widgets se hur länge det är kvar till lön, hur mycket du har på ditt konto, hur mycket du har kvar av din skuld, hur mycket du har spenderat idag, den här veckan. Och här ser du även hur mycket du kan spendera per dag och att det är 12 dagar kvar till lön. Sen får du lite spartips så du kan lära dig lite nya saker varje dag. Och du kan även se dina mest frekventa utgifter. Som exempel visar här har personen gjort 12 köp på Pressbyrån, 8 gånger på Espresso och så 6 gånger på Ica. Och sen händer det i alla fall för mig och jag tror för er också att man blir medlem på olika streamingtjänster och man tecknar något abonnemang här och där. Och de här kan ju vara rätt svåra att hålla koll på med tanke på att de dras automatiskt varje månad. Men det här Anyfin kommer in för de har en superbra funktion i sin app där du kan se alla dina abonnemang i en lista. Och du kan säga upp dem du inte använder. Och sen har det tyvärr blivit vanligt att handla på kredit. För det kanske känns smidigt i stunden att klicka på köp nu, betala sen. Men sen tillkommer det ju hög ränta och andra avgifter, vilket gör ditt köp dyrare i slutändan. Men om det är så att du redan har befintliga delbetalningar, privatlån eller kreditkort så kan du ansöka till Anyfin. Anyfin kan alltså hjälpa dig att sänka räntan på dina befintliga delbetalningar och krediter. Och de tar helt bort aviavgiften. Så gör vi med den. Så om du har en skuld du vill sänka räntan på så kan du ansöka direkt i appen. Och Anyfin ger alltså endast ut ett erbjudande om de kan sänka din ränta. Det ska vara win-win för båda. Kolla här, ska jag visa ett exempel på hur du gör. Du laddar ner appen och loggar in med ditt mobila ID. Och sen klickar du på sänk din ränta. Du väljer din nuvarande kreditgivare, skriver i din e-mail och skickar sedan in din ansökan. Det är jättetydligt. Om till och med jag kan förstå hur den här appen fungerar, då kan vem som helst förstå hur den appen fungerar. Till och med den här grabben bakom mig på bilden. Till och med han. Och om Anyfin kan sänka dina kostnader så får du ett erbjudande. Här kan du se hur mycket de kan sänka med och hur de har räknat. Om allt känns bra så är det bara att acceptera. Då betalar Anyfin av din skuld till en tidigare kreditgivare. Och sen betalar du till Anyfin, fast med lägre ränta. Så ladda ner Anyfin och få kontroll över din ekonomi. Och om du har befintliga krediter, testa skicka in en ansökan. Och se vad Anyfin kan erbjuda dig. Tack igen, Finn. Men nu fortsätter äventyret. Hej då! Nu ska jag singla fan. It feels very luxury and nice here. It feels... We have sweet looks with jacuzzi. Nice looks. Nice. Are you bored also? Yeah. Pappa betalar. Kolla hissen. Det här är ju lyx. Ja, det här är lyx. Men ta det lugnt, Aske. Ja, det är lyx. Och kolla hur den öppnas. Det här är ju lyx. Kolla trappen, det här är ju lyx. Nu sanningen så kollade du till och med en diamant på dörren. Du är not disturbed, kanske. Nej, det var inte vår. Ja, det är fel. Det här då. Svita, vet du. Vad gör man? Nu. Sanningens ögonblick. Jäkla konstigt. Är det konstigt? Oj. Ja, det här var ju... Det här var väldigt rosa. Men det var mysigt. Det var... Kolla utsikten. Det är till och med donken där nere. Alltså det här... Det är ju liksom när jag bokade så körde jag ju... Jag specialbeställde ju extra guld i spegeln. Ja, här på spegeln. Ja, det var ju... Jag krämade ju på med det bästa, men det var en bra deal så jag har rabatterat. Jag är nöjd. Så har vi någon känd byggnad där uppe tror jag också. Ja, där uppe. Det är en känd byggnad tror jag. Ja, men det här, det är jag nöjd med. Det var bra. Det gjorde du bra. Och sådär, nu befinner vi oss i Paris. Och vad är Paris om inte fashionstadens huvudstad? Så därför tänker jag att vi ska singla slant nu. Blir det krona kommer jag få välja outfit med Victor. Blir det klave får Victor välja outfit till oss. Här är jag. Så då kör vi. Och jag vill bara tillägga att jag har lite bättre smak än Oskar. Just nu tycker jag du ser ut som en farsa. Ja, du ser ut som en farsa. Ja, vet du vad du ser ut som? Du ser ut som du ska bestiga Mount Everest eller någonting. Jag har krona, du har klave. Är du med? Ja.
Ja, det blev du. Ja, det, jag känner mig säker. Då är vi säkra händer vad det gäller modet. Nästa gång ni ser oss så kommer vi se ut som en blandning mellan Cristiano Ronaldo och David Beckham. Ja, det är bra. Det är bra. Nu kör vi. Var ska vi? Galleries Lafayette. Ja, det är en gamla gallerian. Hur länge som man var där. Då går vi. Utanför Louvren och här nere hänger Mona Lisa som... hon är vacker. Vi har ett mål nu. Den som först får med sig Mona Lisa hem till Sverige vinner. Ska du börja? Jag börjar. Okej, Viktor. Krona, så får du gå in och se Mona Lisa. Klave får jag gå in och se Mona Lisa. Uh-huh. Ja, och den andra får vi gå till Eiffeltornet eller någon annan. Okej. Klave! Jag går till Mona Lisa. Tror du inte jag är för eller vad tror du? Vad väntar du på? Lite nervös. Det är Mona Lisa första gången. Jaha, vad ska jag göra under tiden? Fan, fel håll! Det var rätt håll. Sådär, nu är jag inne. Nu är jag bara ett mål och det är att hitta Mona Lisa. Okej, okay. Jag tror jag hittar henne. Alltså det här är sjukt. Att vi skulle få se henne i verkligheten tror jag aldrig. Excuse me, is this Mona Lisa painting here? Yeah. Yeah, is this Mona Lisa? Yeah, but the wheel is there. Okay, this is not the rätta. Okay, thank you. Men vad jag ska hitta på nu? Lite shoppingsugen kanske, Eiffeltornet kanske, glass. Jag vet inte varför, men jag blev helt plötsligt supersugen på mjölk. Ingen aning. Jag har aldrig haft sån craving på mjölk som jag har just nu, men... Det var inget lurat. En liten fakta jag lärde mig att om ni undrar varför, alltså storleken har ingen betydelse så, men varför man gjorde, jag säger inte att de är små, men varför man gjorde snorrarna på de här statyerna så små förr i tiden, är för att då menade man att mer blod skulle komma upp till hjärnan än till snoppen, om man hade högre IQ. Och nu har ni svaret på varför jag är så smart. Bonjour! Sådär, just nu väntar jag på att få gå in och se Mona Lisa. Och när man är som mest sugen på att se munkar, vad händer då? Nu är vi ännu på spåren. Bakom de här dörrarna är hon, min stora kärlek. Nu kör vi. Okej. Jag ser henne. Vi gjorde det. Vi är framme. Och jag tror att jag är förälskad i kvinnan med det mystiska leendet. Mona Lisa. Hola, jag håller dig. Borta. Nej, jag är på plats på Eiffeltornet nu i alla fall. Jag är lite avis på gården som får gå och se Mona Lisa. Excuse me. Do you think a guy like me would have a chance with her? Oh yes. Do you think? You think a guy like me would have a chance with a girl like her? Is it possible? Maybe in my dreams. Oh know? Man, I don't know. You don't know? Nah, but I can maybe try with another woman. Yes. Thank you. Ändå kanske blir du och jag. Hallå, vad är det? Jag är i Paris. Men vad fan, vi skulle äta middag hos mamma ikväll. Just det. Jag tror jag måste ställa in det tyvärr. Men, bra planering, Victor. Bra planering. Klickar hon nu? Bra, du gör mig singel. Nej, vet du vad jag gör? Jag singlar slant! Jag gör dig till en man. Det här är testet du måste gå igenom för att bli en riktig man. Och du är singel också. Och vi ska singla slant.
Kör jag gömma bland häckar? Går de mot Gordons lillebror? Tippa coin vem som ska hitta och gömma sig. Jag tar krona och jag får gömma mig. Vänta, det har jag fattat inte att du körde från början. Nej, men nu kör vi. Jag gömmer mig. Hittar du mig på en minut, då får du bestämma vart vi ska käka. Ja, exakt. Och då betalar jag. Ja. Lyckas jag hitta dig på en minut, då bestämmer jag vart vi käkar och du betalar. Okej, så där, jag kommer räkna dig 30. Du får 30 sekunder på dig att springa in och gömma dig. Klara, färdiga, gå. 6. 11, 12. 30! Nu kommer jag, Viktor! En minut. Nu blir det grodlår, Viktor. Nu blir det grodlår, Viktor. Hur mycket kondomer här? Åh, jävla kondomer. Fan, vad äckligt. Okej. Han är dragit långt. Excuse me, have you seen a little blonde guy that looks like me? Yes! We went it. There! Oh, thank you! Okej, hit och sprang in. Oh, 25 sekunder kvar. Vad fan är det? Han är ju ingenstans, han är ju dragit. Oh. Jävlar, vilken råtta. Jävlar, ser ni råttan? Fy fan, vad stor. Excuse me, have you seen a blonde little kid that looks like me? Here. Have you seen him? Oh, nej, tiden är ute. Thank you anyways. Merci. Fan, Viktor, tiden är ute. Du har vunnit vart du än är. Vilken råtta. Jag tror jag har vunnit också. Där har vi han! Första råttan, lite. Va? Ja. Vadå, såg du dig själv i bilden? Nej, dig. Jag har 100 kondomer. Va? Använda det. Jag vet, jag var där igår kväll. Jag skojar. Frugan kollar på det. Ja, gå inte in i de här häckarna. Inte i Viktors heller, den är orakad. Ja, vad ska jag äta nu då? Singla den här slanten. För att krona blir snigla för att klara det där valfritt. Ja, jag vågar inte kolla. Kollar du? Vad är det? Grattis. Vad blev det? Varsågod. Va? Yes! Woho! Börjar du på rummet vart det ser? Ja. Jävlar gott då. Tjena fransosen. Ingen snigel här inte. Vad är goda så börjar jag äta. Vart dina byxor tagit vägen? Ja, några tjejer där utanför som vill låna dem. Ingen snigel här inte. Ja. Gott och bra. Gott så gott. Vad fan gör du? Hör du? Ja, nej. Nej, okej. Ja, men det räcker nu. Viktor! Ger jag åstrött? Nu kommer lampan tänd. Nu kommer jag inte släcka en gång till. Sådär, det var en tuff dag, slantsinglande. Så jag tänker, det är dags att krypa till kojs nu som den här grabben redan har gjort där bakom mig. Nu säger vi godnatt och jag funderar på om jag ska göra en sista slantsingling för idag. Ska Viktor få sova gott? Eller ska vi skoja lite med honom? Krona, får han sova gott? Glave, spela lite. Viktor, sover du, bro? Viktor. Aj. Vad gör du igen? Vad gör du? Sänk
Arslo. Aj. Tryck mig i huvudet. Alltså, det räcker nu. Jag singlade slant. Jag försökte skoja med dig. Det var tredje gången, men du reagerar inte på de andra gångerna. Nej, för stålmannen. Vad sa du? Stålmannen. Stålmannen? Är det du? Pratar du sömnen? Ja, nu ser vi på natt. Vart du rädd? Va? Sådär, det var allt för den här resan. Det har varit ett äventyr. Så mycket kan man säga. Det går fort i hockey som man brukar säga. Så nu är det dags att åka hem igen. Vi ska fortsätta våra vanliga liv. Sluta singlas land. Och skulle ni vilja se fler videos om den här, där vi singlas land och åker runt hej vilt, så lämna en liten tumme upp och kommentera det. Och glöm inte att prenumerera och slå på notice clock. Exactly. Ja, vi får göra det riktigt bra. Så ses vi i nästa video. Eller ska vi göra den sista slandsingen? Stanna eller åka hem? Krona, stanna, klav, åka hem. Oh.